Men det som jag tycker att det är så speciellt med Lurens är det att man är här. Man är tillsammans och sen bastun där som var i flitig användning. Alla var i bastun, alla. Och det är så där som, jag menar, när du en gång har sett folk i bastun så kan man inte riktigt ta dem så där på superstort allvar. Och den där bastun och sen senare här löjtnantsgården som jag aldrig fick uppleva. Men det är något speciellt med Lurens. Så Lurens har nog underligt nog att man var på arbet och sen hastiga tag bara hemom och det där. Och så är väg upp till Lurens. Lurens, det var ju allt. Dit skulle man. Det var det samma om man hade tid eller ringa tid. Man bara tog åt sig tid. Det är ju nog det där hemskt fina kamratskapen som man får i Lurens. Man tycker att det är tungt att vara dit 18-19 gånger och spela, men sen när det är slut så funderar man att vad ska vi göra imorgon? Att det är nu på det sättet.